Herr talman! När jag var ansvarig rapportör i transportutskottet för vår rapport om social dumpning förra året kom vi fram till några saker som var viktiga att kommissionen nu har med. Det ena är cabotagereglerna. De sa att vi ska vara enkla att följa och de ska vara enkla att kontrollera. Vi kan inte fortsätta som idag, där skrupelfria, oseriösa företag bryter mot regelverket utan att det får några konsekvenser. De här oseriösa företagen utnyttjar människor och jobbar för låga löner och dumpar priserna. På en fungerande marknad måste det vara fair competition som gäller. Om inte alla som till exempel kör i Sverige följer arbetsmarknadens regler och gällande kollektivavtal när det gäller löner, ja, då dumpas priserna och seriösa företag slås ut. Och det här måste få ett slut. Vi krävde också en översyn av kombidirektivet eftersom detta direktiv används för att gå runt cabotagereglerna. Min uppfattning är att kombidirektivet helt kan avskaffas eftersom det inte fyller någon annan funktion än att underlätta för de som vill bryta mot reglerna. Men om direktivet görs om, då måste kryphålen täppas till. Jag kräver fair competition och rättigheter för arbetstagarna. Det är det viktigaste.